mitten vägen kommer deras bil. Ganska säker satte han då. Japp, han dog. Nej. Det ska bli kul att titta på video. Vad är det? Jag skrämmer folk alltså. Nej! Vad är det för kronan och vad är det för kubik? Andra 45. Oj. Med 04. Där satt 04? Jag. 04? Ja. Yeah. Jag borde använda 043 känner jag. Yes! Jag satt han! Okej, det här var jag gillar med snipe. Jag filmar va? Åh, skitbra. What the fuck? Nice. Kom igen, titta ut igen. Picky. Det går att nå, men... Sätt han och... Satt du då? Tror det. Nej, den landade framför han. Thank you.